Jag heter Mårten och fram tills idag har jag varit riktigt olyckligt kär. Den här typen av minnesförluster brukar ge sig med tiden. Men ni ska inte se till så att han får träffa för mycket folk i början när det kan bli lite överväldigande för honom. Har ni möjlighet eller känner ni någon annan som kanske kan hjälpa till med det här? Jag kan inte lämna mig med honom, pappa. Du var hemma för länge sedan. Förlåt, men vi är jättetrevliga. Ja, så det tror jag säkert att ni har. Vi skulle vara där 9:00. Ja, just det. Ja, men sådär kan de inte säga, jag fattar väl. Folk blir ju ledsna. Är det du som är Sanna? Ja, det är det. Är du min flickvän? Nej. Vad synd.